Välkomna tillbaka till Humpa Disc Golf Park. Det här är del 2 av videon. Ja, vi ska köra backnine nu, så kolla på del 1 först och sen kom tillbaka hit. Men om ni har kollat på del 1, välkomna hit. Nu ska vi spela hål nummer 10, blir det här. Par 3, 112 meter. Och ett stort träd i mitten av fairway som man behöver passa sig för. Lite svårt att ta sig förbi, man får välja höger eller vänster spår. Och korgen är lika mycket längre till, ännu längre bort. Jonte och Adam är här, precis som i förra videon. What a surprise. Vad zoomade jag? Hej! Fick fixa klägg från putten förra hål. Lite kauda. Ja. På fingrarna. Då blir man inte av med. Nej. Jag är jättekladdig. Oj, vad fint. Oh ja! Oh. Skip up. Ett trä i vägen. Ja, okej. Jag kunde kasta lite högre, men jag ska inte klaga. Flip it. Ja. Nose up. Kommer den mycket vänster eller? Ja, den stannar inte lite. den höjde ju rakt ner. Ja, borde vara det. Power, genom då. Do it. Yeah. Do it. Ace. Oh. Yes. Jag såg inte avslutet. Shit. Ett äckelträd. Jag hittade den. Jag trodde den här i cirkeln faktiskt. Ja, jag ser den inte, men vi hittar den när vi kommer ner säkert. Det var ett fantastiskt fint kast i alla fall. Tack så mycket. Jag råkade hamna på Pro Tour, jag tror. Ingenstans. Det är en vattenflask. Thank you. Min skrattning är dålig. Jag tar väskan. Det är så snällt. Tycker du den är tung? Ja. Är det som din? Du har ju samma väska som jag har. Eller? Den är likadan. Den är lite tyngre. Du har ändå en halvliters flaska vatten här bort. Mm. Vi kommer se, det är ganska fattigt med diskar här i. Ja, okej. Ja, mina är lite tätare packade. Han har ju 20 diskar som man inte kastar. Gråter inombords. Yep. Borde ha en sån här väska. Mycket coolare. Om du kastar dåligt så förstår folk. Inget att skämmas över. Det är faktiskt här, man har så mycket mindre press på sig när man har en sån här väska. Än man går med sån här liksom riktig tank. Det är så han säger. Ser du Adam befriad från press med hans lilla väska. Vi kan donera till... Det är synd. This is an amazing utkast måste jag säga. Ja. Det blir en easy par här. Bra layup. Come on now. Nu höll jag på att säga hål 8 varför det står där, men det är hål 11. 75 meter. Korgen står nere i en backe. Det är den som är cykelflaggan man ser där borta. Och det är lätt att putta ifrån sig själv här och misslyckas dramatiskt på greenen. That's absolutely brutal. What? What? Vad händer? Okej, den landade där uppe på kullen. Du har ju aceat det här hålet, inte? Ja, det har jag. Samma disk, men det gick lite bättre då kan man säga. Ja. Man måste acea om man inte kan putta liksom, det är så det funkar. Så jag kan kasta den bra men jag kan inte putta alls. Så där ska man spela. Jag tror att han kan putta i alla fall. Ja. Ja. Längst fram på kullen typ. Dreaded downhill putt. Snyggt tomahawk. Oh, nära, nära, nära. Ja, en bromsa. Nej, men nej. Woho! Surf. Subway surfer på den. Eller? Han borde kunna ta en dubbel här. Bra layup. Tack, Adam. Vi är bästa vänner.
Oh my god. Nu räcker det. Bogey Bros in the house. Fast nu är det min tur så. Fan vad. Wow. That's amazing. We're back. Back in business. Det ska flyga. Hur ska man göra det? Ja, tyvärr så måste man kasta en forehand. Om du hamnar åt höger för tidigt så vill du inte vara med längre. Hamnar åt vänster så vill du inte heller vara med längre. Så kasta till korgen. Den ligger där någonstans. Sheesh. Lite lång kanske. Ja, jag gillar den faktiskt. Den såg bra ut. Där är jag. För lång också. Ja. Den kanske blir sneaky där. Ja, kanske down the back. Men jag tror putten är lite obekvämt långt avstånd. Vi får se. Det finns en flex forehand genom skogen. Ja, jag vet. Frågan om jag är i gåfart. Ska jag kolla efter disken eller? Det var ju fantastisk. Snyggt. Åh. Dropp. Plockade på en lördagsnägel tillsammans med disken. Nej, jag tog bogey. Trots min turboputt. Trots turboputt, alltså den ska ju vara minus ett bara när man använder den. Jag tycker det. Snyggt eller? Mm. Mm. Ni såg det live. Jag med. Hål 13 stämmer både på siffran och hålkartan. Par 3, 59 meter genom det här gapet. Än så länge har de inte satt en mandopil. Så det finns någon som kastar liksom upp till höger vid telefonlinjerna här och försöker attackera backdoor. Är det din väg eller? Nej, gud nej. Hej då. Ja, okej, bra. Bra kast. Tack. Nej. Åh, oh, fiff. Åh. Oh. Ja. Oh. Clean. Träffa inget. Nej. Skattjakt, episod 2. Det var inget vita. Oj, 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 oj. Är det kaos eller? Jajamän, det är det. Där borta. Slight blitz, yes. Clean. Bra kast. Discgolf är inte alltid roligt. Nej. Åh, hjälp mig. Oh no, we're looking for an Annie. We're not getting an Annie. Det är bra inspel. We cry together. Alltså, hela skogens djurrike bara kittlar den på benen. Precis som att jag puttar varje gång. Hål 14, par 4, 129 meter. Idealt vill man kasta en backhand som svänger till höger i slutet. Och så tar man en forehand som hamnar till höger också. Och sen så är det också en, ska man säga, oftast en forehand till greenen då. Om man har tur så får man en birdie. Oh, vackert. Ooh. Right, right. Lite låg bara. Mm. Ja, den såg bra ut ändå. Nice. Forehand på den. Det är inga djup mina ben. Nej, inte alltså, just det. Man bara inbillar sig liksom. Känns som att så fort man tittar upp så bara ligger. Som kliar som tidigare liksom satt där. Ja, precis. Nej. Det kan bli, det blev en layup. Ja, det är jag nöjd med tror jag för att det var fel beslut. Ja, den hade gått åt helvete. Ja, minst sagt. Nu ser vi korgen. Genom. Ja, den pallar inte. Jag snackade förut att man drar forehand till greenen. Ja. Men det gör man bara om man är jag.
Nej, men det är väl en ja, det tänker jag. Varför inte? Om man kastar så här så borde ju alla göra som du gör, tänker jag. Nice. Ja, den är ju fantastisk alltså. Där har vi det. Jajamän. Du kan köra alla hål breakdowns. Det är rakt i trädet. Det var ju det sämsta beslutet. Den igenom. Det var väldigt imponerande faktiskt. Vackert, vackert. Dags för The Barbapappa-hål. En riktigt tuff par 4. Det är hål 15, inte hål 9 som det stod där. Skulle säga att det är banans finaste hål. Faktiskt. Jag ska ner i den här gången. Och landa fint. Och sen ska man igenom en jättesmal och läskig gång igen. In på green. Och så finns det OB vatten där också. Mm, vad fint. My goodness. Wow. Nice. Det gjorde du bra. Tack så mycket. Kasta shurikens. Och det funkar jättebra. Ja, vad fint också. Kom tillbaka nu. Kom tillbaka nu. Tack. Bra träd kanske? Ja, faktiskt. Men, det är bra. Jag har börjat inte vilja svänga vänster. Då säger jag det. Kan vi gå tillbaka? Ja, vänta. Vi backtrackar lite. Vi sa något roligt. Ja. du stod på den där disken ja, alltså. Men vad betyder det? Ja, det är så när man verkligen overturnar och liksom... Ja, jag fattar inte. Jag kastade under grejen. Han gjorde det. Mental block där tror jag. Bra till i backen. Accomplishment. Approved. I did. Men då... Va? Inte så mycket. Vi ser kollen här borta. Genom där. Han hade inte landat där i. Det är OB. Snyggt. Han flyger över. Let's go. Snyggt, Josef. Nice one. Tack. Det ska bli intressant att se. Kan du kasta rakt igenom tror du? Jag tror det. Fast det är... Måste verkligen kötta. Ja. Rakt igenom här. Det här är inte bra alltså. Åh! Vilken touch! Den tar vi. Vi satt lite på den där, Adam. Vi fattar ingenting. Nice. Snyggt, Adam. Det är läget just nu. Fokus. Oj, det är ju jämnt ju. Är det så? Mm-hmm. Jag och Jonte ligger båda på 3 och Adam på 5. Okej. Så jag tar dem. 3 hål kvar. Everything to play for. De här 3 sista kommer inte bli enkla heller. Här har vi en till par 4 på 154 meter. Hål nummer 16, och när man ställer sig här så ser man ingenting av det hålkartan föreslog. Det är bara träd. Men man ska rakt fram där igenom. Eller så kan man spela ut ända dit ut till vänster. Det finns en gång där ute man kan gå också. Och det är OB-vattnet höger med. Men jag tror inte det sitter några stolpar där, så det är svårt att avgöra vart det är. Ja, det är ju torkat ibland liksom. Ja. Ja, det är bra. Gosh darn it. Nej du, team Adam. Stonks going up. Åh nej. Mitt i mitten av de två vägarna. Åh nej. Adam är ett bra läge. Ja. Jag och Jonte har... Det blir lite spännande nu faktiskt. Ja, det blir det. Vi suger allihop. Ja. Det blir en tävling av det. Jag tror nästan på en tomahawk. Okej. I frågesätt inte nu. Man kan gå mitt i skogen i Grebo. Och de bara, ja, det blir en roller här. Så ser man 3 andra bättre kast framför sig liksom. Och sen landar han vid korg. Nej, det gör han aldrig. Man klagar alltid när han träffar första stumpen. Nej, kom då. Ja, okej. Kom in. Någonting eller?
åkt ner det. Not great at all alltså. Jag är så rädd att jag ska spela plus 4, precis som Jonte sa. I början på hål 1. Det skulle vara a letdown alltså. Jonte med en perfekt layout. Där har vi honom. Där är en buske. Jag har inte layouts liksom, det nej. Händer inte. Någon kommentar? Kastet talar för sig själv. Ja, okej. Okay. Jag har många frågor. Best case scenario. Bra kastare. Vart är vi? Där är vi. Det sämsta jag sett i mitt liv. Vad säger du? Ja, men alltså, vi har packat upp hela vägen hit. Han har chans att rädda dubbel båge. Han kastar nästan rakt ut på fältet med en tweak hit. Flip up. Not too much. It's almost perfect. It's almost perfect. Look at him go. Ska vi räkna högt? Ja visst. Ett. Två var fram till busken, tre var inne i busken. Femte nu då? Ja. Oj. Åh, oh, vad vackert! Oh my god. Jag tror han räddade en dubbelbåge precis där. Ja, det var ett kast alltså. Vad blev det? Trippelbåge? Varför trippel ändå? Jag har ingen aning, jag måste räkna, men det var... Ja. Fint alltså. Snyggt kast. Tack. Bra putt. Okej, bra putt då. Okej. Ja, du kan... Bra där. Ja. Ja. Nice. Snyggt då. Yeah, let's go. Jag tror att jag räknade i huvudet nu. Delade med någon kanske. Så jag gick ju... Vad säger man? Till höger och sen så spelade jag fram mig det dåliga. Sen körde jag en dålig Anheuser efter att du körde din Tomahawk-grej. Just det. Och sen så körde jag därifrån, så körde jag det sämsta kastet som jag inte någonsin har sett. Och sen satte jag den putten. Så jag fick en 5. Fick du 5? En bogey. När man tar boxen av, då måste man göra en hole breakdown. Ja. Är det ett öhål då? Det är det där borta. Vad säger man ens? Kasta rakt. Kasta rakt. Du kan kasta mig åt vänster än vad du tror. Det är typ den jag säger. 79 meter. Ja, men det ser man ju där. Det ser ni här uppe. Den kan vara kvar på ön eller? Jag tror det är safe. Ja. Jag tänkte ställa mig på den här för att filma lite, men det är vingligaste grejen jag sett i mitt liv. Jag är OB jättemycket. Jag kastar för långt. Oh, jeez. Ja, ännu en chans för mig att komma tillbaka i spelet. Ja, är lång också. Safe tror jag. Tror du? Ja. Är det drop zone? Jag tänkte säga här för att få inga svar, men Adam är på väg för att hämta dem. Med skräpning igen! Ja, lämnar den också. Det ligger en gul disk där. Ja. Är det din? Ja. Jag är ute. Då blir det drop zone för mig. Japp. Jag är jätteglad. Förstår det. Oh! Wow. Okej, jag är nöjd med kastet. Jag tycker man är ganska bra också. Jag är stolt över dig. Tack. Det blir bara bättre och bättre. Ja. Åh, oh, nej. Första putten idag. Tack gode gud. En bogey för mig och en birdie för min closest competitor. Fast nu kanske Adam är min closest competitor. Sista hålet. Hål nummer 18, även om det står 12. Det är tre nya hål tillägda här nyligen. Det är 83 meter långt åt det här hållet. Om man ska liksom genom det här gapet och runt lite grann, så står korgen där borta. Jag ska se om jag kan ge en liten... Där genom bladen ser man den. Så det är en birdie-chans. Det finns OB till höger. Så vi kollar score? Ja. Då är scoren plus 5, plus 5, plus 5. Nej! Inför sista. På riktigt? Ja! No, no joke. Så att det blir spännande. Nej, det är inte Rickas. Nej. Nej, nej. Hoppas vi.
Nu får ni då lämna en kommentar med vem ni hejar på sista hålet. Mm. Det är bra det. En bogey. Nej, in du buskar. No. Going for it. Ace. Det gick lång. Nej. Alltså fem lika till oss alla tre. Adams utkast i skogen, så det kanske är lite tuffare läge. Men han har en forehand roller alltid. Här. Throw-in är allt som gäller då. Ni tror att ni får birdie eller? Han har en poäng om. Han talar sanning. Ja. Ja, pressen sätts. Det betyder att jag tror att Adam kanske sätter den putten. Han har puttat bra idag. Så det betyder att jag eller Jonte måste sätta den här. For the video win. Och jag vet inte vart jag är. Jag vet att du träffar den här busken, men jag kan vara inne i den djupaste skogen. Rakt fram. Och där inne. Så kan det gå. Men jag kan missa de här. Det är sant. Woho! Grattis, bra birdie. Tack så mycket. Nice. Ja, stort tack för att ni har kollat på den här videon med discgolf. Det blir spännande. Humpa discgolfback, superfin. Och om vi skulle säga ett score av fem stjärnor. Vart? Fem av fem. Fyra. Ja. Jag säger de här fyra. Den är fin, superfin. Vi känner ju många av de som sköter och tar hand om den här banan, så att säga. Så se till att lera den om ni är vägda förbi. Så ses vi i nästa video. Tack till Jonte och Adam. Cheers.